den 1 mars, måndag, klockan är alldeles strax 20:06. Jag har rakat hål, jag slant med rakhyveln. Jag rakar mig här, här och här under. Så är det när man blir äldre. Så, diskmaskinen är igång, det fick inte plats med allting, men det visste jag om. Och lite så. In mot soffan. Jag har ätit middag, blev köttfärs. Stänga till dörren, annars hör jag den in i stora rummet. Det slog mig nu faktiskt. Om jag hade tagit den här lägenheten som jag kollade på för 2 månader sedan. Eller 3 blir det väl. Skitsamma. Whatever. Det är inflyttning nu den sista. Denna månaden. Eller vad är det för nu? Har jag redan flyttat in kanske? Var det sista april? Jag har redan flyttat in folk. Järans. Det var ju nu till helgen. Shit pomfri. Tjosan häsan. Här går tiden snabbt när man inte mer var. Yes, yes. Men jag hade ju som sagt flyttat långsamt, så hade jag ju flyttat nu. Nu ska vi se här. Ramla inte. Inte jättebra vinkel, men jag orkar inte just nu. Så, jag är tillbaka igen till YouTube. Men jag kommer vara nog jättetrög, bara så att ni vet. Alltså, jag ska försöka så gott jag kan, som alltid dock. Men jag som sagt är inte helt 100. Och det är inte så jättekonstigt. Faktiskt inte. Det syntes mer än vad jag trodde att det skulle göra. Men i alla fall. Det hände bara för några timmar sedan ju så. Men. Jag är tillbaka. Jag har inte mått bra sen i torsdags. Och det är inte någon jävla överdriftskonstigt egentligen. Över situationen. Jag vet inte om jag är färdig sörjd över den här personen. Men jag känner ändå att jag börjar komma tillbaka. Men jag var inte beredd på att jobba idag. Jag var inte där. Men jag måste ner och jobba på onsdag. Så jag spräcker den här bubblan så jag inte blir inlåst här inne, så jag inte kommer, alltså jag kan låsa in mig själv så jag inte kommer ut ur lägenheten utöver när mamma och jag handlar i. Så ja. Men i alla fall, dagen har varit hyfsad. Det har rullat på, jag var uppe så att jag skulle ha kunnat gå till jobb idag. Men jag kände liksom att jag behövde göra saker och ting här i lägenheten som jag egentligen bort gjort igår. Så att det är måndag, men det har varit en söndag för mig som helhet. Så ja, så jag fixar med tvätten som har hängt sedan i tisdags, så nästan en hel vecka. Jag har inte orkat. Jag var glad över att jag klarade av att tvätta i tisdags överlag. Överhuvudtaget. Faktiskt. Sen har den bara hängt. Jag har sett den, men jag har inte sett den. Så nu var det liksom ett uppvakande. Liksom, gud, den har hängt där. Jag var liksom bara så. Sen fick jag med sopsorteringen. Lite så. Så jag har lagt vissa grejer i Dramaten. Jag måste till sopsortering nu i helgen. Och liksom, jag har 2 påsar från Dollar Store med Harry Potter. Jag tycker om påsarna är väldigt mycket när det gäller till den funktionen. Jag kommer att blanda. Sen kommer jag liksom springa lite fram och tillbaka. Det var tänkt att den ena skulle vara till kartong och mjölk och allt vad det heter. Och den andra hårdplast. Men det blir blandat vilket fall som. Det var någonting mamma slängde där i. Och jag fick tuppjok för hon tittade inte, hon bara stängde. Och jag blev lite så bara. Alltså nej, jag fick panik. Men jag tänkte jag säger ingenting för jag orkar inte med den
situationen överlag. Det får bli som det blir. Och nu känner jag liksom att I don't care. Vi slänger det där i påsarna. Överhuvudtaget bara mega i. Det enda jag har lite det är metall. Och jag äter inte metall. Nej men alltså metallburkar och sånt. Det är inte så mycket sånt faktiskt. Det är mer lock så i alla fall från gurkburkar och vad är det heter nu igen? Sån jordgubbssylt och marmelader och alltså sådana grejer. Så det blir ju liksom inte så mycket av sånt det heller. Jag vet inte hur länge jag ska ha en påse till det. För jag har ju de här ljusen. De små. Det är ju metall, de där. Där är ju rätt många, men det är inte många. Så att, ja. Jag vet inte hur länge man ska spara det. Hur man ska kasta det, för det tar ju plats. Det är ju där. Jag har inte varit sån innan tidigare. Jag hade velat ha varit sån att ändå ha förrörigt runt omkring och sånt. Men det börjar bli bättre att jag börjar plocka undan saker och ting och så här. Men, ja. Men i alla fall. Nej men jag är tillbaka. Vi blir en uppdatering varenda dag nu. Om inte det skulle hända någonting annat utav oss. Lägenhetssökande ligger på is. Det har inte kommit något så jag kan inte söka någonting. Varför det så får jag väl idag. Nu klockan 7. Om en och en halv timme ungefär. En timme. Så liksom. Jag får alltid av vid 7 till den också. Väldigt märkligt att man får vid en viss tid liksom. Men ja. Jag har fått så många lägenheter. Alltså. Eller många. Minst 3 stycken. 2-3 stycken. Nu under perioden. Men under perioden jag inte har filmat. Men alltså det har varit, jag får ju inga lägenheter om helgen. Då får jag ingenting alls. Men i alla fall. Men då var det är så rörigt med tiden här i. Alltså jag har inte liksom. Jag har varit i ett vakuum. Så jag har inte förstått mig på liksom. Sen var jag i karantän också. Veckan innan. Och lite så. Men det måste ju varit därifrån. Och under den veckan begravningen var. Så under de 2 veckor, eller ja, ish 2 veckor, har jag fått 2-3 lägenheter som är inflyttningsbara nu. Så att det har ju varit, det har kommit fel tidpunkt för mig personligen. Så att det har varit lite så krock med det. Men vi får se när jag får en ny... ny lägenhet på mailen helt enkelt. Om jag ska sätta upp mig på den eller inte. Och nu börjar jag faktiskt kolla upp bussar och sånt. På en här. Alltså man lär sig av sina misstag. Och det var ju lite så med den lägenheten jag var kollade på. Jag kollade ju inte upp hur bussarna gick. Jag var ju så insatt på att ta tåg. Så men i alla fall från Kristianstads... centrum. Men gud. Står helt stilla. Kristianstad C. Stationen. Tågstationen. Och sen tar jag gatan. Vad den heter. Så får jag upp vilken buss jag ska ta. Och om där är en gul buss dit. Annars blir det ju kanske helt knas. Då kanske det inte hanvisar någonting alls. Det har ju inte blivit så än. Men gud, vad fan är det jag pratar om? Väldigt rörigt. Men i alla fall, jag är ju fortfarande lite så i ett vakuum fortfarande. Det ska jag inte sticka under stolen med att jag liksom, om jag säger nej det är jag inte, då ljuger jag för mig själv liksom. Men jag försöker komma tillbaka. Alltså ja. Jag försöker komma tillbaka. Men i alla fall. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Och
Och så får ni ha en bra eftermiddag kväll. Nu är jag en back and business.